Välkommen hem. Tack. Hur känns det? Det känns bra. Hur mår du, Noel? Jag mår bra. Jag måste bara landa lite. Känner jag. Vad ska du imorgon då? Vad ska du göra imorgon? Jag är för borta i huvudet för att kunna räkna ut det här. Men det är ungefär 6 timmar tills jag åker. Skulle inte ni åka 4 imorgon? På morgonen. Vänta, va? Vänta, va? Vänta, va? Ludvig sa att det var 4 på dagen. 4 på eftermiddagen. Som vi landar. Nej, men du driver. Du driver med mig, Noel Flika. Nej, jag driver seriöst inte. Noel har alltså bestämt sig för att åka till LA. En spontanresa som man bokade igår. Men jag är mest orolig, helt ärligt, för Estat till Ludvig. Ja, man måste ansöka om det 72 timmar innan man åker. Ja. Hans har väl varit giltigt då, inom situationstecken, i några 12 timmar. Max 12 timmar. Jag är orolig för det på riktigt. Alltså det är border officers, de skiter ju fullständigt i om ni säger jag glömde, det är första gången jag är här. De har no mercy. Jag tänker så här, om det ändå inte jag är så här, vilket är tur nu också. Ludde lyssnar aldrig på den här podden så. Nej. Men om man nu skulle göra det så kommer den här podden ändå ut på torsdag. Så då kan jag har inte sagt någonting till honom om att det måste vara inlämnad i 72 timmar. För att grejen att min ESTA gäller från förra gången jag var där. Så att jag kommer komma in hur som. Men hur länge gäller det? Jag har ingen aning, men det stod så här, jag fyllde i hela den här jävla application, alltså jag var så här bara, vad är det här, vad ska jag skriva? Alltså det var verkligen så här, jag var stressad. Så när jag äntligen är färdig med det, för jag skrev fel 3 gånger och var tvungen att börja om. När jag äntligen är färdig så jag bara, ja du har redan giltigt. Skönt det är ju. Jag bara, yes, tack. När var det senast? Det var några år sedan alltså. Oj, så pass. Det är helt sjukt att min ESTA fortfarande gäller. Skönt ju, för jag trodde det så här höll i 3 månader typ. Ja, men det trodde jag också. Vänta, jag läser här. För jag vill ändå att det ska här gå in på SAS. Hello Noel, and välkommen till America, va? Nej, men nu blir jag stressad här. Have you got your ESTA? Jag är bokat. We don't fucking care how you have bokat. Alltså de här flygbiljetterna. We don't care about your flygbiljetter. Jag bokade via någon tredje partsida. Third party site? Are you insane? Det var så fucking billigt. Come in to this room here and undress. Alltså det är det mest. Shh. Don't protest era nu. Nu när vi are alone in here. Say how it is now, Noel. Do you think I look funny in this customs office hat here that they have make me wear? Say it, Noel. You're making me cry. Förlåt. You're making me cry. Go. I don't care about your ESTA. Hur jävla nice som helst. Jag tycker det är kul att ni ska åka i alla fall. Har du varit där? Jag har inte varit i LA. Alltså jag är bara såhär, vad ska ni göra där? Jag har ingen aning. Det är det. För det är ju faktiskt ingen stad som du strosar runt i. Nej, men du vet så här, för jag är inte heller en sån här människa. Det vet du om, en sån här spontan så här, nu gör vi något sjukt och jag hatar sånt. Så att jag hatar det som jag befinner mig i nu. Men jag tror att det kommer bli riktigt roligt. Jag tror det kommer bli jättekul. Men jag undrar bara av ren nyfikenhet vad ni ska göra. För att säga, okej, Venice, Hollywood-skylten, Walk of Fame. Ja, men jag frågade Ludde för det är första gången han är i USA överhuvudtaget. Jag frågade så här, men vad vill du göra i USA? Hans lista, käka på McDonald's. Nej. Det är nummer ett. Sluta. Det är nummer ett. Det är supersnuskigt på McDonald's i USA. Jag vet. Men säg inte det till honom. För att han måste få ha magi. Ja, absolut. Men då kan du väl istället gå till Shake Shack eller In-N-Out. Ja, men jag vet. Men han vill gå till McDonald's. Okej, han vill gå till McDonald's. Vi ska vara där i 10 dagar. Han vill gå till McDonald's. Nästa. Ha på sig svarta Vans. Det här är alltså på hans lista. Där slutar listan.
Men det är väl jätteenkelt bra. Det kommer bli hur enkelt som helst. Jag vet, men jag var så här, vi ska åka. Gå in med svarta Vans till McDonalds. Bam, let's go home. Men jag tänkte att så här, jag måste ta med honom till någon så här stor mall och grejer. Och till The Grove. Jag kan göra en lista till er. Det har varit grymt. Jag gör en lista till er. Ludde var på Mall of Scandinavia. Den tar aldrig slut. Nej, men den gör ju inte det. Han bara, det här är det största jag var. Alltså så här, det här är gigano. Ja, men den tar ju aldrig slut. Jag tycker den är ganska trevlig faktiskt, mysig. Ja, jag har inget ont mot det. Den är ju byggd på ett väldigt bra sätt. Om man ska bli köpsugen, om man tycker om att bli det. Ja, så det är det jag gör. Mycket blinkande saker, laddningsstationer för mobilerna och så datorer. Du kom ju nu från Paris, från LA, va? Jag måste tänka. Nej, från New York. New York. Fy fan vad mysigt. Men den här gången har det varit väldigt svårt att komma tillbaka. Jag ångrar mig själv. Jag ångrar mig att jag inte köpte med mig sån här melatonin eller vad det nu heter. Ja. Som gör att du sussar hela natten. För att jag har nämligen vaknat upp 5-6 gånger under natten och bara inte kunnat somna om. Så jag har inte sovit så bra. Men det kan också ha att göra med att jag inte kände mig så trygg typ i mitt hotellrum. Jag fick jättekonstiga drömmar. Jag drömde mardrömmar om Beyoncé. Vadå? Ja, det var trevligt. Så mördar Beyoncé? Nej, hon var bara otrevlig. Jag sprang fram till henne och grät så här. Men jag grät, men det var jättekonstigt för att det var som att jag hulkgrät, men att det inte riktigt kom en känsla av... Alltså du vet ibland när man kan känna sig nästan avslappnad. Man gråter jättemycket och så gör man så här... Och så, alltså det är någon känsla av nästan som relief typ. Relief, så international. Men den kom aldrig. Och det var bara som att jag grät, men jag fick liksom ingen luft typ. Ja, för du vet, för jag gråter ju aldrig, men det var som att jag skulle göra så här, tänk att du ska skrika så högt du kan. Men så kommer det bara en liten viskning. Och sen bara alltså så. Det är ju den man vill åt, det här. Ja, exakt. Men den kom aldrig. Den kom aldrig. Det var jättejobbigt. Men hon var snäll utåt, men det var som att jag i drömmen förstod vad hon tänkte på. Att så här, du vill inte vara här. Du vill inte vara med mig. Du tycker jag är skitjobbig. Och det var så roligt. Det var en fruktansvärd känsla. Att jag fattade att Beyoncé inte ville vara där med mig. Hon ville bort. Du vill inte vara med mig. Nej, det var jättejobbigt. Jag sa inte heller det till henne. För att hon log så här bara, ja, hi. Gud vad jobbigt. Men det var i Paris då, eller? Det var i Paris. Vet du vad jag såg på din Snapchat? Berätta genast. Att du fick precis en sån här en sån där balkong som vi snackade om senaste veckan. Men jag vet. Hur trevligt. Jag tänkte faktiskt för dig. När jag gick upp på den och bara, här hade nog Flika velat vara. Ja. Jag heter Sara Larsson på Snapchat om någon vill följa med där. Ja. Då kommer vi tillbaks till att jag är en gubbe egentligen. Som så här, ser att du är på en balkong och njuter. Ja. Att jag njuter av att du är på en bra balkong. Och så här bara, jag gjorde du det? Ja, men jag såg om en Snapchat, jag bara fan vad mysigt. Vad härligt. Vad härligt. Här skulle man sitta med bra vänner. Ja, faktiskt. Det var ett riktigt trevligt hotellrum. Jättemysigt, men jag hade mardrömmar och det tycker jag inte om. Det var länge sedan jag hade det. Sen andra natten drömde jag att jag var i en labyrint. Där jag skulle gömma mig från folk och även försöka stänga in folk i olika rum för att slänga in en granat och få dem att explodera. Ja. Jättesjukt. Det var någon sjuk version av Bombman. Jag vet inte vad det är. Det är det gamla spelet att man skulle skit. Nej men just det! Ja, bomb och Gud vad länge sedan. När hade man det? Var det datorspel eller var det Gameboy? Det fanns en version till Gameboy. Jag hade Nintendo. Som var skitgammal liksom. Oh my god, jag måste kolla nu om det finns på. Det var ju mitt favoritspel. Så det var det. Och sen kunde man komma upp till den högsta och typ såhär möta supermonstret. Bombman. Heter det Bomberman? Ja, Bomberman heter det. Men det var alltså det var ingen mardröm alltså. Det var ju bara ett fint barndomsminne. Ja, verkligen.
Nej men typ så, fast jag såg liksom ansiktena smälte. Vilka grafiska drömmar. Ja men sen så alltså, det var som att jag sov lätt så att jag kunde enkelt väcka mig själv. Och så vaknade jag och bara okej, det är bara en dröm. Så somnade du in i den igen. Så somnade jag in i den igen och så bara nej. Så bara okej, det är en dröm. Men sen till slut så vill jag inte somna. För att jag kände jag pallar inte mer. Det är jätteobehagligt. Vet du ett trick som man kan göra då? Berätta. Det är, man vaknar upp från en mardröm. Då ska man bara börja tänka på pinsamma saker man har gjort. Va? Ja, då tänker du på något riktigt. Du vet så här, det är så pinsamt som du har gjort. Så att du liksom känner att det känns lite så här pinsamt när du tänker på det fortfarande. Oj, så pass? Ja, då känner du hela dig själv hur... Vad skulle du välja nu? Om du hade precis haft en mardröm. Så bara nu ska jag tänka på något pinsamt. Det finns så mycket. Det finns så jäkla mycket. Jag vet fan inte riktigt. Måste tänka lite. Vad hade jag tänkt på? Jag också ganska mycket faktiskt. Jag har en grej som jag skulle tänka på faktiskt. Berätta genast. Nej men det är så hemskt alltså. Men säg. Nej men det är så jävla hemskt, Sara. Men säg. Vi kanske måste klippa bort det här. För det här kanske blir så här fobiskt mot någon. Oj, det är så pass. Inte homofobiskt eller så, men eller jag vet inte riktigt. Du får avgöra om det är för hemskt. Ja, jag var med. Det var så i skolan i Kulturama. Jag vet inte om du var med, gick min klass då. Jag gör det heller. Hade vi en engelska lektion där uppgiften var att man skulle göra olika zon. Okay. Man skulle göra ett zoo och så skulle man presentera sitt zoo. Ja. Och alla gjorde olika. Och då blev det ju så här tävlingen, vem som kunde göra sjukast zoo. Det var folk som hade typ så här, ni får en timme här inne och sen så släpper vi ut alla djuren så ni måste skynda er. Alltså typ sådana grejer. Okej. Men var det här på någon lektion eller? Ja, det var på en lektion liksom. Vad var det för lektion egentligen? Engelska. Okay. Alltså, engelska presentation. Ja. Och då gjorde det var en i min grupp som kom på en idé som vi körde på. Utan att tänka efter lite. Vi gjorde ett zoo för kortväxta. Så allvarligt? Ja, så allvarligt. Men hur kort var man tvungen att vara på det här kortväxta zoot? Nej men alltså det var så här, du vet, alltså kortväxta utklädda till djur. Nej. För vi tänkte väl någonstans att men jag menar, vad går gränsen för att vara kortväxting till du? Alltså då att det ska vara ett dvärg, ett skällsord? Ja, alltså kortväxt är ett ord. Okej, jag förstår. Så det var då kortväxta, men då tänkte vi att det skulle vara någon så här Cirque du Soleil-grej. För då alltså det skulle vara så här. De skulle göra konster typ? Ja, nej inte konster utan det skulle vara väldigt så här. Alltså det skulle inte, vi hade ingen tanke om att det var nedvärderande för att vi tänkte att det skulle vara en så här stor show. Vet du vad Cirque du Soleil är? Ja, gud ja. De som gör en massa konster med... Ja, exakt. Och det är så här, det är jävligt duktiga måste jag säga. Här, akrobater. Ja, typ akrobater och sånt där shit. Men det vi missade var ju att så här, på zoo så är alla instängda burar. Så är det. Så det slog ju helt fel. Men var det någon som kommenterade det här? Läraren. Eller våran lärare. Ja, det var så. Ja, vet du vad han sa? Nej. Det var en bra presentation. Okej. Så. Vi stod inte och garvade. Så här, ha! Men vad sa klassen? Folk garvade liksom. Ja, de gjorde det? Ja, mycket. Men gud. Läraren sa, min lillebror som är kortväxt. Nej, sluta. nej. Men det här händer ju inte. Tror ni att han skulle tycka om det här? Nej, det är så jobbigt. Fuck vad jobbigt. Ja, ni satte ju själva i den situationen i alla fall. Vi kanske kan klippa från att så här, okej, nu berättar jag. Och sen så klipper vi till att Sara säger, fuck vad jobbigt. För det där kanske är lite... Det är väl kul, eller kul och kul. Det är inte kul att ni gjorde det, men det är väl ändå så här, du skäms för det. Ja, jag skäms. Och det ska du göra. Ja, men alltså jag skäms än idag in. Men jag tror att många har såna där
alltså pinsamma grejer som man bara, vad tänkte jag? Vad fan tänkte jag? Jag vet ju, jag har också såna grejer som jag är så här, men gud, när jag gick i typ, ja men så här 7:an och bara, varför sa jag det där för? Varför tyckte jag att det där var kul? Det där är fucking rasistiskt eller sexistiskt eller, men då fattade man inte det. Så jag fattar du att... I forgive you i alla fall. Jag är inte kortväxt då, så jag kan inte prata för någon kortväxt, men jag ber återigen om ursäkt om det är någon som tar upp som lyssnar. Jag menar så här, förstår du då vad jag menar med så här, en grej som du vaknar upp mardröm. Ja, det är ju ont i hela kroppen. Ja, det är ont i hela kroppen. Det är ju ont till och med i dig när jag berättar om det, för att det är så det var jobbigt. lite smärtsamt faktiskt. Det får jag känna. För då känner du hela kroppen hur du lever. Plus att du associerar, du tänker tillbaks på det så att du vet vad som har hänt. För att när du är så här sömnig och groggy, då kan du fortfarande liksom så här, säga till dig själv, det var bara en dröm. Ja. Men nu spelar du Bomberman. Ja, jag spelar Bomberman. Det gör jag. Ja. Uff, nej, jag var så nära på att ta den. Nu säger Ludde att det står, din ansökan har blivit godkänd och ska granskas. När får man reda på den då? Om den är godkänd. Jag vet inte, jag skrev bara ajt. Alltså herregud, jag orkar inte med er två, helt ärligt. Inte jag heller, det där är så jävla jobbigt. Ludde berättar för mig också idag att han är flygrädd. Men det är ju många som är. Ja, men vilket känns bra, för att jag är så jävla osäker på hur vi ska resa. Hur menar du? Ja, men för att jag har väl rest en del så själv. När jag var i Spanien och så, men USA är en helt annan grej med all tull och allt det där. Ja, det är väl bara att de är ganska hårda, alltså när man kommer in i landet. Fast vissa är inte det. Om du har ett ESTA, du säger så här, hej, jag är på semester i 10 dagar, ni har aldrig varit där förut. Om ni inte har med er över $10,000 i kontanter och inget knark. Och det är inte där skon klämmer. Jag fattar det, jag förstod nästan det. För vi har ju $10,001 i kontanter med oss. Kontanter också. Jag tror att det kommer bli jättebra faktiskt, jag tror det. Men hur länge är det hemma nu då? Jag åker på måndag till Nashville. Vad ska du göra? Ja, där ska jag sjunga på ett country award. På riktigt? Fan, vad fett. Det är kul. Det tror jag kommer bli kul. Jag ska sjunga någon låt, jag vet tyvärr inte vad artisten heter nu. Men gud, förlåt, gud, jag känner att jag är jättetråkig. Jag koncentrerar mig bara på det här spelet. Jag är uppe vid bana 4 nu. Ja. Det går ju bra, jag är duktig. Man önskar ju att vi la ner lite mer tid på podden. Kan vi inte kanske göra det? Alltså jag håller ju med dig om att det finns en viss charm i att det är väldigt spontant och man kan väl säga spretigt. Ja, det är väldigt spretigt. Men ibland så skulle det vara roligt att lyssna på om du och jag har någon analys. Ja, exakt. Eller att vi har något längre utlägg om, jag vet inte, något scenario, anekdot. Vet du vad vi ska göra med poddlyssnarna också? Berätta. Det här är en bra grej, en bra övning. Till nästa vecka så ska vi välja en bok. Ska vi göra det här? Vi kan göra det. Jag vill ju höra vad du ska säga först. Vi ska välja en bok. Och sen ska vi ha bokcirkel. Nej men det vet jag inte, Noel. Varför inte? Men då krävs det ju då att lyssnarna går och köper sig en bok eller går till bibblan och lånar en bok som de ska läsa sen. Och nu är det dags för Stefan Mellqvist att tipsa oss om en bok. Dagens boktips: Fanny och morfar, en bilderbok av Sven Lundqvist. Ja, hej allesammans. Kapitel 1 i boken som jag nog har valt ut handlar om Märta. Jag tänker då att Märta är en sån här person som har svårt för att intim kontakt. Eller så men vi behöver inte göra det så traditionellt, utan vi kan göra vår twist på det. Att vi börjar i... Det kan vara rätt lätt att plocka associationer från boken då. Nej, fast det tycker jag inte man behöver göra. Istället skulle jag hellre vilja se att vi läser böcker och blir typ 2 små akademiker och kan allt om allt. Och kollar på film så ofta vi kan, läsa en bok så ofta vi kan, för att få inspiration till podcasten. Inte att vi tvingar på lyssnarna det. Utan om man verkligen vill ha
någonting att prata om, ett bra samtalsämne, då känns det som att man måste gräva ner sig lite i så här popkulturen. För att jag har inte läst en bok på hur länge som helst. Den senaste boken jag läste var Harry Potter and the Cursed Child, vilket inte ens är en bok, det är ett manus. Jag läste World War Z. Förra sommaren läste jag den också. Men förra sommaren, alltså hör vi på oss själva. Nej, men det är inte den senaste boken jag läste, utan vilken var den senaste boken du läste? Senaste boken jag läste var, vad fan hette det? var någon sån här deckare. De som svensk deckare. Det brukar låta så va? Men den var ganska, jag ska vara ärlig, jag läste inte färdigt, för den dålig. Jag kan ju inte läsa klart böcker. Nu ljög jag ju, jag menar ju tvärtom, jag måste läsa klart böcker. Jäklar vad jag ska läsa nu under den här semestern. Ja. Jävlar vad skönt. Ja, det är så. Alla kommer ju mobba mig. Vad nu då? Why are you going downtown with a book in your nose? Ja, downtown vill ju inte gå. Det vill inte vara. Nej. Make my way downtown with a book, from my nose in a book. And I'm reading and I'm learning. And now I know everything in this world. Med liten... Men ja, alltså nu blev podden ännu nördigare när jag kom på förslaget att ha en bokcirkel. Jag gillar idén, jag fattar vart du vill komma, men jag kan väl tala för i princip 98,7% av lyssnarna när jag säger att nej tack Noel, det är bra. Men ska vi börja med listor då? Listor är kul, listor är alltid kul. Ja, så att vi kör en topp 5-lista varje vecka. Den tycker jag om. Så det behöver inte... Man kan köra dagens hiss och dagens diss, fast kanske döper till något annat. Jag är så jävla trött på det. Nej, vad trött. Nej, aldrig i livet. Det ska vara typ så här, alltså... Nej, men jag fattar. Någonting händer, fast samtidigt, inte det lite Alex och Sigge? Vadå? Köra lister. Det är som de är listkungarna. Men de kan ju inte claima lister. Nej, de kan inte göra det. Det kan de inte göra. Vi kan köra lister. Oj, det är planeringsmöte här. Ja, men det är väldigt meta i dagens podd, tycker jag. Ja. Men det var bra. Men också så här. Transparens ska det vara. Också så här. Man får inte vara så hård mot sig själv heller. Nej. Ibland... Men det var du som tog upp det här att vi kanske borde ha lite mer och jag kan hålla med om det. Nej, men jag menar bara, ibland kommer det perioder då det inte händer så mycket i min hjärna. Nej. Då jag inte tänker så mycket alls. Eller har samma tankar liksom. Ja, men samtidigt. Aha. Det är inget dolt nummer. Hallå. Men vad var det där för person som svarade? Hallå, tjo, vem är det? Vad sa du? Ja, inget. Lägg på. Jag la på nu. Det där var ju inte något lika, bo på Södermalm. Nej, jag vet inte vad det är. Det är oftast min... Jag ska inte ge iväg min svara på okända nummerröst. Jag måste byta röst nu. Hallå, tjena. Jag brukar också köra den här. Hallå. Hallå. Men jag känner att det kanske skulle bli... Den gör jag oftast när jag själv. För annars kan det bli lite konstigt om jag skulle... Hallå då. Hallå då. Och sen efter 2 sekunder. Ja, men tjena. Ja, exakt. Så är ju min pappa också när de ringer. Ja, hallå. Och så kanske någon av mina kompisar så bara, nej men hejsan. Nej, men jag är rädd för en sak. Ja. Och det är att min hjärna ska ruttna och skrumpna ihop. Förklara hur denna fobi eller rädsla har uppkommit. Nu när vi sitter så här och jag aktivt försöker komma på någonting som jag har tänkt på den senaste tiden som vi kan prata om, så är det blankt. Det finns alltså inget som jag har analyserat eller tänkt vidare på cirka en vecka. Men jag kanske har en vardagsanalys. Den kanske är skitdålig, men som jag drog med en av våra gemensamma kompisar. Men också för att jag lyssnar bara på musik. När inte jag pratar med folk, då sätter jag på en spellista på Spotify, sjunger med i den. That's it. Ja, vill du höra analysen? Ja, kör. Jo, för det är så här, då den här kompisen till oss. Och hon då i alla fall, vi träffades och hon hade ett problem.
Att hon hade träffat världens finaste kille. Alltså världen, alltså så här skitsnygg, världens bästa personlighet. Okej, underbart. Skitdåligt sex. Alltså otroligt dåligt sex. Och då började vi snacka lite om alltså verkligen otroligt dåligt sex. Men får jag fråga när det här var? Är det här nu? Ja, det här är nyligen liksom. Det är den killen? Ja, alltså så dåligt att så här, vi kan inte ses länge. Typ så dåligt sex. Nej. Jo, alltså jag lovar, så dåligt sex. Och då i alla fall, för då snackade vi lite om det. För att hon var så här, hon bara, men det är så konstigt att man kan träffa killar som man tänker så här, den här människan är så jävla dum i huvudet, men ändå attraherad. Sen så har man, 100%. och sen så har man sex och så är det världens bästa sex typ. Men då tänkte jag att det kanske är så här att, och bara för att det här är en vidrig kille för henne, alltså personlighetsmässigt behöver inte det vara det för alla. Det är också en liksom en grundregel i den här tesen då. Okay. Du menar med han som man har bra sex med då? Ja, exakt. Han behöver inte vara en douche för att han är sjuk i huvudet eller helt pantad. Ja, så att då är då tesen så här, att om du börjar träffa någon som du klickar alltså otroligt bra med och så. Det bara säger klick. Ja, det säger klick och det är så här bara, jävlar, den här människan är så jävla snygg och allting är bara så himla perfekt. Och sen så har man sex, så kanske man blir lite mer, man kanske blir besviken på det. Men om du träffar den här personen som är douchen i citattecken, som är så här bara, men fan jag är kåt och någonting, jag testar. Jag bara, fan, han ser helt okej ut, vi kör. Och så har man världens bästa, det är för att man inte har några förväntningar alls på den här personen. Man typ tycker men tror du det är så? Alltså, jag tror att det är det till en viss grad. Jag tror inte att det är så här, jag vill inte ha några så här, inte några så här, men jag och min pojkvän, vi klickade från första gången och vi har så himla sluta, inget sånt. Nej, men fattar. Notera mina handrörelser. Men jag kan också säga att, alltså jag vet ju inte hur det är för alla, men jag kan väl tala för de flesta i alla fall när jag säger att på något sätt så, det här med att man ska spela svår. Någon kanske inte svarar riktigt på något sms. Man kanske inte hör så, whatever. Alltså jag blir besatt. Jag blir besatt av sådana människor. Nej, men på ett ohälsosamt sätt. Jag är så här, varför svarar du inte mig? Varför smsar inte du mig en gång i timmen och frågar vad jag gör och hur jag mår? Varför gör inte du det? Alltså jag kollar Instagram, Twitter, allt. Kanske typ 2 gånger i timmen på sådana personer. Är så här, vad är grejen? Jag blir besatt. Och jag har även varit med personer där jag har känt, okej, du är cute as shit, jättefin så. Vi har sex. Sexet suger, jag känner inte den här människan. Suger, det är inte bra. Men jag ändå sen velat göra det igen. För att den här personen är en douche. Jag har ingen aning om varför det är så. Men jag tror att det är så här att så här, alla människor har, jag tror inte att det finns människor som är sexiga och osexiga, utan alla har en egen sexiness. Och man tycker att man attraheras av, alla har liksom en egen sexiness som man attraheras av dessutom. Så att, fast vissa är bara väldigt osexiga. Ja, självklart. Men det finns någon som tycker att den personen är sexig. Fast vissa personer har otroligt svårt att säga. Det är ingen i världen som jag vet. Fast det finns någon. Det finns men det någon. är helt otroligt. Ja, men tro mig, jag vet. Jag vet. Oj, varför ser du så nöjd ut? Vadå du vet? Ja, nej, jag vet inte. Jag bara med. Förlåt. Jag vet, jag har ju varit där. Nej, det var inget. Du är så jävla elak. Nej, men vissa personer har ett sex appeal som man bara, jaha, du får ligga som fan. Ja. Förstår du vad jag menar? Ja, men det är det som är grejen. Vissa har ju en sexiness som går till flera spektran. Men någon liksom, som man kanske inte ens tycker är svin attraktiv, men man fattar så okej, men din sexappeal, alltså den är 100%. Ja, jag försöker komma på något exempel. Jag har massa exempel, men jag kan inte säga det här. Men det kan jag inte. Okay. Det är bara någonting jag skulle prata med min bästis Olivia om. Okej.
Nej, men du förstår vad jag menar. Håller inte du lite med om den här jakten? Jo, 100%. Jag låter ju som en fjortis. Ja, men jag är en sucker. Jag är en sucker för den också. Jag får panik. Men även för, jag vet inte, men vissa personer, alltså jag tror bara helt enkelt också jag som person är ganska känslosam och blir lätt, inte kär, men det är sällan jag har sex med någon och bara så whatever, jag vill aldrig mer prata med dig. Medan jag nära kompisar som kan ha sex med folk och som sen aldrig mer vill se den personens ansikte. Det är så här, hej då, snipp snipp. Man bara, ja, man kuttar av personen så här. Och jag är ändå så här, jag förväntar mig ett sms dagen efter. Jag förväntar mig att personen bara, gud vi måste ses igen typ. Annars så går jag sönder. Okej. Bara så ni vet där ute, om ni någon skulle råka träffa på klubben. Skoja. Läskigt. Verkligen. Messa mig. Nej, men det var ju faktiskt eller första gången som jag är också en sån sucker för jakten. Det är det. Ja. Det var faktiskt första gången som som det verkligen funkade fullt ut. Det var med Olivia, inte din Olivia utan min. Nej, jag fattar. Tänk dig liksom en hundvalp som har lyckats fånga sin svans. Bara, vad fuck gör jag nu? Så här bara panik i det, bara, vad gör jag nu? Verkligen. Men för din teori där, jag håller inte riktigt med. Men det är bara till viss grad. Men jag tror också just den här douche-grejen, man blir så upprörd, kanske nästan arg. Jag tror att aggressiviteten och sexualiteten ligger otroligt nära varandra. Ja. Och när det är någon som är för snäll och för puttinuttig och bästa i hela världen, så blir det tråkigt. Jag sitter och pekar på mig själv för att jag satt och pekade på mig själv ända tills du sa så blir det tråkigt. Men så, det är ju bara en teori. Men sen när man vill ha ett förhållande, så jag kan inte bråka med någon jag är i ett förhållande med hela tiden. Nej. Alltså jag tycker det är så jävla tröttsamt. Det pallar jag inte. Men sen beror också på, är det kanske därför man brukar säga, jag har inte varit gift någon gång i mitt liv, men många som är gifta säger att ja, men du har ju inte sex lika ofta sen när du är gift. För man är men jag tror också att det handlar om vilket sex man är ute efter i stunden. Om du är ute efter liksom, jag tror att om man är ute efter kanske lite mer alltså så här loving, alltså ett mer loving sex, då kanske man blir mer så här till den som är lite för snäll. Fattar du vad jag menar? Nej, jag håller inte med i det här. Fast jag tror att det är så. För att jag tror att det är så. Plus att om det är en person... Men du menar Madonna-hora-syndromet? Alltså till exempel, det finns ju Madonna-hora. Man kan säga att män och kvinnor, vi tar en man som ett exempel då. Han är gift med en tjej, kvinna. Och han älskar henne. Heteronormativt där. Fortsätt. Ja, han älskar den här. Men det är ju bara för ett klassiskt exempel. Ja. Han älskar henne jättemycket. Hon är Madonna. Hon är en queen. Nästan mammakänsla. Att jag säger, jag älskar dig så mycket. Du är mitt allt. Man vill inte binda fast Madonnan. Man vill inte ha sex med sin mamma, punkt. Men man vill vara snäll, gentle, ta hand om henne, ge henne presenter, fotmassage, pussa henne på pannan. Med horan, den kan man göra vad man vill, men då kan du vara en annan person. För så om du sätter någon i ett så här för snällt och fint fack, det är så här klappa på huvudet-facket. Det blir som en... Jag vet alltså, det är som att två motpoler inte kan, det kan inte vara, det blir svårt, och det blir svårt att göra båda. Det får vara så, antingen är du den här personen eller så är du den där personen. Men jag tror att vi pratade om lite olika saker. Ja, men jag bara drog in det som ett exempel. För jag tror att du såg det i större liksom utbredd. Att det var större liksom skillnad mellan dem. Jag såg att de var rätt nära, bara att det är så små olika drag. Ja, men i alla fall, det var min veckans spaning. Vet du vem du sitter bredvid framför nu? Sluta!
Sluta. Du är ju otroligt duktig. Nej men nej. Det är ögonbrynen. Välkommen till. Det är, och tandköttet också. Välkommen till min och Erikas podcast. Det är du som är Erika. Kan inte jag få vara Tusse? Okay. Välkommen till min och Tusses podcast. Vi kommer avhöra allt från Jesus till min kära mamma. Min kära lilla mamma. Miau. Miau. Det bästa är bara... Har du en dildo? Mamma! Vänta, mamma! Didde har kommit på besök. Vänta. Ja. Jag kommer på besök. Ja. Och hon... Didde! Kan du säga Didde? Didde. Nej, så är det Katja. Alltså, hon säger något helt fuckat. Det är så jävla tungt. Men jag tycker synd om henne. Jag fattar faktiskt inte. Hon är jättedement. Morsan, ja. Ja, jag fattar inte varför de har med henne i programmet. Jag tycker nästan att det är lite jobbigt men att det är kolla på. det är någon producent där som har bara sett den där bara, nej men jag får ju ångest. Jag tänker på när min mamma kommer sitta där. De har kollat runt i hennes hus och bara ser bara, men vad är det för liten, är det en liten har ni en trädgårdstomte i soffan? Eller vad är det ni har? Det är min kära lilla mamma. Det är mamma. Får vi prata lite? Mamma! Koffe. Får vi prata lite med mamma? Så bara pratar man bara, hej, det är du som är Gunillas mamma. Och hon bara, apelsin typ. Kollar upp och de bara bra tv. Producenten bara pekar, guld. Här har vi guld. Här har vi pengachecken. Casha in, grabbar. Casha in. Zooma på kamera 3. Zooma bara. Zooma in på trädgårdstomten. Fy fan. Vad hemskt. Hej alla fans. Okej, vänta, nu ska jag köra framtida Paradise-deltagare. Prata skånska också. Jag tycker mer om Linköping så här, eller lite mer så här. Hej alla fans. Mer så här. Det är roligare så här. Det ska vara lite så här. Tjenare. Vad är det där för dialekt? Det är så här. Det är lite mer Okej, så här, lyssna. Hej alla fans. Jag vill bara säga. Okej, vänta. Men jag måste komma på vad det är för dialekt. Det kan vara Jönköping, Småland, Växjö. Jönköping. Nej, nu är det mer Norrköping. Nej, Norrköping. Okej, men jag tänker att man pratar lite så. Nej. Men kör bara. Okej, det här är en Instagram-video nu. Så tryck på play. Visa liksom en finger. Tryck på play. Så tryck så. Okej, nu är det lite What Do You Mean i bakgrunden också när jag ska prata. Hej alla fans. Jag vill bara säga, om ni kommer till Josefs Tobak i Linköping nästa vecka, ange Tobias Josefsson, jag är son till Josef, så får ni en autografbild med mig och 5% på all lakrits i butiken. Skynda på, 51 får. Och sen... Så det här var Jockiboi. Ja, okej, nästa, okej. Son till den där delen. Den var ju knasig. Okej, ta en till. Okej, ja, men vi tar en, vad vill du ha för musik i bakgrunden? Jag vill ha Pony. Ja, men exakt den med killen också. Som bara growlar loss av någon jävla anledning. Men ja, okej, jag hör dig. Okej, så tryck på play. Hej allihopa, förlåt, jag glömde nämna. Jag ska även DJa på klubb Hatten i Halmstad nästa vecka. Kom dit, jag kör mycket techno. Tysk techno. Det gör jag. Jag älskar det. Ja. Lite så va, lite den feelingen. Vi är sponsrade av en ny sponsor den här veckan. MTV Sverige! Jag känner att jag har en ganska bra relation med dem om jag ska vara ärlig. Men det här blir MTV känns ju som att de är mina nya bästa vänner. Ja, men vi just är det. I är mig. Ja. Så det känns skönt att välkomna dem in i poddfamiljen också. Och det blir min första tjena. Kul. Hej MTV, jättekul att ni är med oss här. Välkomna in i värmen. Verkligen. Och det, vad är det då? Men det är inte bara MTV utan de ska då ha, det är ett nytt program. Ja. Som sänds då
varje torsdag klockan 8. Så det är samma dag som det är äntligen torsdag på programmet också. Så är det ju faktiskt. Men det är lite senare på kvällen. Så man kan lyssna på podden på morgonen och sen kolla på programmet på kvällen. Favoritdagen på hela veckan. Exakt. Det är då med Ellen Bergström som är programledare. Och hon ger sig ut i Sverige för att hitta massa ungdomar som gör olika saker. Som typ modeprofilen Angelica Blick. Jag tror hon pratar lite så. Angelica har lite dialekt, kanske från Linköping. Hon är jätteduktig på mode. I alla fall. Världens mysigaste tjej. Kommer prata lite om det. Vloggare, instagrammare, bloggare, influatörer. Men det programmet heter då On Fleek. Och det som det går ut på då är att Ellen Bergström ska då träffa de här människorna och som är talangfulla och försöka hitta MTVs nya influencer. Kul. Jag är verkligen spänd på det här, kan jag säga. Det kommer alltså visas i 6 veckor. On Fleek varje torsdag klockan 20.00 på MTV. Let's do it. Ja du Sara, nu är det dags att avsluta tycker jag. Det tycker jag med. Och hur brukar vi avsluta den här podden? Nej, men med en fantastisk låt såklart. Från världens bästa fina sponsor Diggs the Fresh. De älskar vi med hela vårt hjärta. Ja. Den här veckan så sponsras vi av en låt som såklart ligger på Diggs the Fresh då, som Noel sa. Det är från den finaste Jireel. Han är tuff. Ja, med låten Kataleya. Vi lyssnade på den nyss liksom. Den är färsk i huvudet, verkligen. Hon kallades för Kataleya Colombiana. Det är en sån låt som jag skulle kunna tänka mig spela på klubben om jag var en DJ. Den var så jävla bra. Jag tyckte den var tung, alltså riktigt bra. Bra jobbat. Vi går way back. Ja, det var tungt. Gary så fasta som tatuering på armen. Ja, det var bra. Det var fett bra. Vad kul att vi blir sponsrade av så här bra låtar. Ja, men jag blev helt ibland när man hör en låt så blir man så här lite glad typ. Och det blev jag av den där låten faktiskt. Gud vad härligt. Så det är ännu ett bevis på att det finns inget som Diggs det, va? Nej, men det gör det inte. Nej. Här kommer Jireel med Kataleya som ni hittade Diggs the Fresh som vanligt. From the replay, turn it up Mr. DJ. Äntligen torsdag you guys. Hade en mamacita som heter Kataleya. Vi poppade 2 styckna, men det var ingen Lena. Svär hon gjorde mig gam, bro jag svär. Vi träffades i orten sen, Benny han var där. Det var way back. Innan Nivey, innan Dylan, innan här och nu var på plats.